Here goes, Walter. Walter ska på middag med chefen. Något passande damsällskap har han inte lyckats ordna. Det har brorsan gjort, så det blir nog en trevlig kväll. Det är bara det att Nadja blir konstig av sprit och har en vansinnigt svartsjuk pojkvän. Bruce Willis och Kim Basinger. Blind Date, lördag i TV2. Sivert Öholm går in i samtidsdebatten med hull och hår. Hat och okunnighet råkar på lidande och erfarenhet. Dialog uppstår. Låt oss synka våra klockor och utforska tidsramarna. Lenin sitter löst när man har chans på en villa med pool. Möjligheternas torsdag. Ni tittar på TV2. Så har då Hitler intagit Polen, det stora oundvikliga kriget har drabbat världen. Och det sätter sina spår även i lilla Hedeby.